Hej! Nej, men hejsan. Det var väldigt länge sedan. Vi är på plats, jag och Sara, på Playtas tillsammans med SOK, Sveriges Olympiska Kommitté, på ett typ teambuilding. Teambuilding, alltså tidigt förläger. Ja, inför OS i alla fall, med massa andra idrotter som vi ska lära känna. Så det är väldigt kul. Vi kom hit igår och jag tänkte att vi ska försöka vlogga så mycket som möjligt härifrån. Så det var igår? Ja, det gjorde jag. Det visste jag. Nej, men jag tänkte inte vlogga en speciell dag, utan mer att ta med när det händer grejer, så att ni ska få följa med lite på träning, på aktiviteterna och se. De har satt upp det superfint. Vill du visa lite kläder? Ja. Först har vi en liten fin sweatshirt. Det här är från Uniqlo. Och så sponsor. Det finns också den här shortsen. Snyggt. Och du har vurpat så att hon är lite sårig då. Över hela kroppen. Jag trillar. En typ vindjacka ska jag säga. Den fick en massa strumpor. Kepa. Fint. En gul tisha. Långa tights. Vit tisha som du är lite skeptisk till. Ja, den har lite konstig urringning. Ja, men den är liksom lång bak. Men det är skönt material. Byxor. Byxor. Ja. Linnebyxor. Så den blir lite fina. En kjol. En liten väska. Det är också en stor ryggsäck som jag kan visa. Jacka nummer två. En gul. Det är mycket senapsgult. Ja. Jag vet inte om du tycker om det. Nej. Men det är väl liksom lite neutrala färger. Ja. En sån zip hoodie. Och så här bor vi. Här inne bor jag och Sara. Så. Balkong. Sen har vi ett vardagsrum med kök, toaletter. Bor Nap Queen number one. Sofia. Och Olivia. Nu är vi på väg och ska hämta lite mellanmål. Ja, en tävling som handlar om att man ska få på doping-listan. Vad är tillåtet, vad är inte tillåtet? Ja. Så nu gör tjejerna en chans. Så vi testar här. Det är lite sådana här olika skyltar. Allt är tillåtet med maxdos. Och sen förbjudet av olika kategorier då. Det går bra. Nej. Vad är rätt, vad är fel? Det finns många rätt och okay. Många fel också. Ja. Här borta ligger ni väldigt bra till. Ja. P-piller okej, kaffe okej, alkohol okej, nesterin okej, allergitabletter okej. Ja. Här är vi rätt också, här har vi maxdos och det beror på de här luftrörsvinklarna som är maxdos. Här i tablettform. Tabling. Förbjudet vid tävling. Okay. Om det är tabletter eller om det är injektion så är det inte tillåtet vid tävling. Den här kanske vi önskade vara på den här sidan. Men det finns ju inga kosttillskott som hamnar på vår sida. Så de hamnar ju här borta. Däremot, den här kan innehålla saker som definitivt är Jag Jatsi. Så den här produkten är en av de produkter som faktiskt har varit i dopingfall i. Så att precis som ni säger, man ska inte ens tänka tanken. Nej. Men den är ändå här, precis inte på listan. Nej, det här är ju någonting som gör att pulsen går ner. Ja. Vissa idrotter, skytte, golf, idrotter och så vidare. Så det är de idrotterna som är det viktigaste. Okay. Ja. Och den här var skönt att vi satte testosteron, för det är naturligtvis allt vi vill göra. Det var ändå bra. Vad spelar ni? Hej. Yes. Vi har två jätterunder här. Oj, är det sant? Kom igen nu då. Vem på det? Fan, vad jag känner att det är bäst. Tjena. Vad ska jag göra? Nu råkar... Hello. Ja, nu är det två vloggare här då. Är det TikTok-vlogg? Ja.
där jag försöker. Följ mig på TikTok. Ge mig tips vad jag ska prata om. Jag vet inte ens vad jag ska prata om. Sara Kostrom. Jag skriver det här. Hej Hanna, jag ska... Morgon! Oh shit. Det är söndag. Vi är tre. Louise, Sofia och jag är lediga idag. Och då hjälper jag lite till med vloggen och filmar lite. Så vi är precis på väg till poolen och ska heja på Hanna och resten av gänget. Jag vloggar åt Hanna idag. Oh, hello, hello. Hello, good morning. Nu har vi stjärnan. One and, oj, ska du simma snett eller ska du simma rakt upp? Heja, sim. Wee, Benny. Vinky, vinky. Nej, okej. Hon kör drill. Duktig. Vad stenarna hade varit bra. Jag har gått en pass. 3200 meter. Och sen är jag nere. Woho! Tips på Kittles. Så jag börjar med en jag alltid kör. Överlapp, där man överlappar vid höften. Och enat, där man som sagt överlappar vid höften. Och roterar en gång fram och tillbaka innan man byter av. Armtaget med höften, alltså tajmingen. Nu har jag gjort det väldigt länge så att det blir lättare och lättare. Nästa är en dålig ena, men jag håller armen bröstet. Vi har lite tyngre som man får jobba för att man håller den positionen man har. Sätta i med lillfingret när man ska vara lite. Så en liten nedtryck för det helt enkelt. Och så har vi någon teamaktivitet klockan 2 som ni nog ska få göra. Vad är du duktig idag, Carl? Vad är du? Vad är du duktig? Som vanligt. Ja, ja, wow. Som vanligt. Ja, det vet jag. A-vanligt. Ja, precis. A-vanligt. Wow. Passa på att säga att hälften, eller typ alla, åker hem på onsdag. Sara, Sofia, Olivia, Victor för att simma SM. Medan jag, den andra Sara, Michelle, Sofia och Louise stannar typ på fredag för att vi ska inte simma SM. Men jag toppar ändå lite för att jag ska åka på en tävling i Rotterdam, en långbanetävling. Och sen åker vi alla till EM. Rotterdam. Rotterdam, vad säger du? Rotterdam. Rotterdam. Man bara comment down below, do you say, what do you say? Rotterdam eller Rotterdam? Nej, Rotterdam låter bättre. Nej. Jo. Vad säger du? Rotterdam eller Rotterdam? Rotterdam. Nej. Och det är någon blandning. Rotterdam. Rotterdam. Det är inte att jag brukar säga det ordet jag får säga. Rotterdam. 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 Ja. Nu är vi i vår lilla hörna. Hej alla!
och ska ta en liten smoothie som bästa Pelle gör. Vad har vi i dessa goda idag då? Idag har vi hallon, ja. Banan, ja. Chili, mm. Lime. Oj, spännande blandning. Yoghurt. Ah, jannan. Mm. Oj, jag ser som ett spöke. Väldigt god. Va? En gång om dagen så får man en sån fin kaffe då, där man får hämta ut en kaffe. Men jag vill ha det. Jag för mig att när man tar i så att man får en alltså en vanlig kaffe, sen får du typ en mugg med isbitar så du får hälla i den. Men det spelar ingen roll. Det är så man gör en iskaffe. Det är ett jäkla hej. Nu är vi på plats här. Och oj, krock. Vi ska ha Olympic Camp 2024 stafetten. Så vi ska delas in i lag. Då allt folk, eller inte allt, men många. Men innan jag börjar snacka lite om lagets tävling, jag själv har sett lagen och så tänkte jag ta chansen och prata med en som var med 2019 inför Tokyo. Det var två stycken som faktiskt har sina namn ingraverade, Josefin Olsson och Daniel Ståhl. Ha en applåd! Du var ju med igen. Och gå igenom de olika grenarna lite grann. Vi får snacka taktik. Känslan nu, är tävlingsdags. Ja, men nu kör vi. Det är inget annat än vinst som gäller. Jag är lite nervös. Varför då? För att det är tävling, men jag vill inte förlora. Magkänslan? Ja, men lite pirrigt. Mycket står på spel. Det är olympier mot olympier. Det är... Är det vinst som gäller i min fråga? Finns det något annat? Priset är enkelt. Få sitt namn ingraverat i Olympic Camp trofé. Taggad på spelen eller? Vilket lag tror du kommer vinna? Såja! Hur är orken? Bra! Sista stationen är nu! Vad kom ditt lag? Fyra. Vad kom mitt lag? Sist typ. Ja. Nu så har vi bara lite mellisstund. Här. Dricker smoothie. Nu är vi lediga för resten av dagen. Vi har ingenting ikväll va? Nej. Vi sitter vi lite på balkongen. Vi har varit och handlat snacks. Och ska äta och mysa lite här. Vi har ingenting kvar att göra idag, så nu ska vi bara ta det lugnt och njuta av värmen. This is the shit of all the shit. Vi har mediedag. Makeup. Vi ska i alla fall gå runt på en massa olika stationer och ja, vill du berätta de olika, vad vi ska göra lite? Vi ska göra 10 snabba frågor. Mm. Kommer bli skitkul. Ja. Då ska vi få lära känna er ännu bättre. Yes. Sen blir det att leka av. Då blir det massa roliga inspelningar utomhus. Oh. Mycket tävlingar. Ja, det är roligt. Så vi ska ha halva dagen för det här, ungefär 4-5 timmar. Så det ska bli kul. Kul!
medier. Inga medier? Sociala medier. Jag vet inte vad sociala medier. Nej. Vi är färdiga med media för dagen. 3 fotograferingar, 4 intervjuer. Och nu står vi och kollar på brottarna. Hej Henke! Tjena! Hur är det med dig idag då? Det är bra med mig idag. Vad tycker du om att vara på Olympic Camp då? Olympic Camp är fantastiskt. Det är kul att se alla idrottare som inspirerar varandra och tränar ihop var för sig och tillsammans. Mm. Ni gör det väldigt bra. Tackar, tackar. Hoppas ni är inspirerade allihopa, så det är jättemånga mer som kommer att åka till Paris nästa sommar. Ja, vi är glada och ödmjuka över att vara här, så att säga. Det här är Henrik Forsberg, the one and only, sportchef simning. Kommer du ihåg när du hade en Facebook som hette sportchef simning? Med nu på inspelningen. Ja. Det får du klippa bort. Okej. Okay. Okej, vi har kommit fram till veckans viktigaste match mellan Hanna Rosvall och då brottarna Alex Tesidis och Albin Olofsson, som tror då att de kan slå Hanna på 25 meter frisim. Så att de har ju självförtroendet är på topp, så jag hoppas att vi kan sänka det. Så. Där ja. Alex och Albin verkar vara i toppform, eller ja, självförtroendet är på topp i alla fall. Så det, vi får se hur det går här. Vi har Hanna här också som är i toppform, hon är i EM om 2 veckor då. Så att, ja. Vi har ju även medierna på plats här. Kan man bli uttagen i topp och talang inom er? Massa. Det är en viktig. Vem tror du på här? Jag har ju sagt att jag tror på Hanna, så jag vet inte vad jag hoppas på. Vem hoppas du på? Tycker du inte att killarna varit lite väl kaxiga? Det är det. Alltså, det hade... Oavsett så hade det varit kul. Så jag är lite, jag är ju bara perfekt åskådare. Okay. Jag brinner för sporten. Ja, ja, det är skönt att höra. Du skulle inte utmana Hanna själv, eller? Nej. Nej. Alltså jag känner ändå, jag försöker ha lite självinsikt och sådär. Men efter idag, vi får se efter idag. Vi får se. Alltså vi får det är ett högt fall. Ja. Det är det. De börjar göra sig redo här. Dags för start snart. Snygga trikorna på sig, så att säga. Brottare mot professionell simerska. Vet ni vad? Det händer nu här. Olympiska poolen, Las Plaitas. Oj, oj, oj. Vilken teknik. Vilken energi. Alltså musklerna, menar du då? Det här är Hanna Rosvall. Alltså bästa, en av Sveriges absolut bästa simmerska. Det här kan bli svårt, men intressant. Få se. Okej, Hanna. Hur är magkänslan? Ja, det här blir lätt vinst, hoppas jag. Håll in här. Och där är de iväg. Tekniken är där. Intressant start. Men titta här, ryggen. Ja, ja, ja. Det här är... Han håller igång bra tempo här hittills. Och där har vi... Är du besviken eller hur känner du? Och sen var inte min sida. Tror du att du kommer vinna? Ja. Du är lite nervös nu? Nej. Nu går de igång här. Oj! Och vilken start! Men nu, oj, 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 här ser vi skillnaden. Det är som någon som trappar i... Oj, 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 det är meterskillnad. Det är världsklassskillnad här. Tror du att du kommer vinna? Ja. Jag orkar inte efter 25 meter. Körde du fullt ut? Okej, hej från framtiden. Där glömdes kameran bort resterande dagar, men vi hade så himla kul. Eller vad säger du, kameraman? Toppen! Vi är i Rotterdam, som jag nu har fått hård kritik för att det var jag som sa fel. Så ingen hat i kommentarerna. Nej, men vi vill passa på att tacka för ett superbra läger. SOK och alla deras partners. Vi hade det så kul och bra. Så tack för att ni har tittat. Yes, bye Louise. Tack för att ni har tittat. Hej då. Ta det. Good light.